Okej, jag lämnar campingplatsen efter några dagar. 13 euro fick jag betala där. Vilket väl får betraktas som helt okej. Även om jag tycker att 10 euro borde räcka. Men det är ju jag det. Med en toalett och dusch som jag i och för sig inte har använt. Men jag har fyllt på vatten. Jag har tvättat lite kläder, lakan. Och jag har det sista jag gjort nu var att tömma toaletten. Längs kusten bara ett par kilometer, men bergen går ända ut så det finns ingen väg, så jag måste köra in här lite grann, för jag ska ner till en liten strand en bit bort bara. Vad heter det nu? Kalamata Beach. Nej, det heter det inte, men något väldigt likt det. En kompis stod där för ett par år sedan på den stranden i ett par månader tror jag. Alldeles här bakom huset, tror jag. Sen vet jag ju inte exakt var längs den här stranden de stod, men jag vet att de höll till här länge och fiskade bläckfisk, calamaris. Hade, jäklar vad fint det är med de här kaktusarna. Motljus där, ni kanske inte ser. Jaha, jag trodde det var större strand än så här. Stått längre bort där då. Så jag kan köra in till sidan lite. Nej, de flyttar sig. Här skördar de oliven i alla fall. På något sätt har jag fått bilden av att stranden var mycket större. Men det måste ju... Ja, det kanske är längre bort där. Som de stod. Om de inte stod här på höger sida. Det är mycket möjligt. Det hade jag gjort, tror jag. Men jag fick nog uppfattningen om att de stod på vänster sida. Men de stod nog här till höger ändå. Undrar om de inte stod här inne. Jag känner fan igen. De har nog tagit någon bild härifrån. In till höger här. Ja, hur som helst så... borde denna vyn då vara ganska bekant. Jag ska köra upp här och se om jag kan vända lite längre upp. Här borta då.
en stor också. För det står ju en camper. Det står 2 stycken. Det står med 3 stycken. Här var det ju sig. Och där är ju det här där de byggde, det ska jag visa. En tysk och en tysk. Och förmodar en tysk till. Nej, det var en fransman. Och där står en till där uppe inne i ett buskage. Ja, så här var det ju säkert. Nu var kanske inte min plan att stanna här, men hallå. Jag kanske gör det. Gå ut och prata kanske lite mer. De där ruggarna av långgräs där borta. Jag tror att det borde varit där ni byggde någon slags fiskehydda. Okej, jag ska ut och prata med tyskarna lite. Thomas och Peter, känner ni igen det här? Det borde väl varit här på stranden någonstans ni stod, va? Jag har också för mig att ni stod på andra sidan vägen ett tag. Det var något med Fabropolisen där. Om jag inte minns fel. Jag tänkte om jag skulle hitta resten av det här fiskenästet ni byggde. Och här ser jag någon sån här elefantgräsdunge. Så det borde vara här inne. Oh, I'm talking to YouTube. Här känner jag det. Lastpallar. Ja, absolut var det här. Terrell är fortfarande i ett fiskenäste. Ja, som ni ser, det fina vädret har kommit tillbaka. Åskat och regnat och blåst några dagar. Så nu är det fint igen. Först tänkte jag att jag kör igen när jag har kommit ner. Jag tror jag stannar i natt. Ändå. Oh, I think I stay for a night anyway. Ja, så har vi en fransman här borta. Och längre bort står det en bil till. Jag ser inte vilken nationalitet det är. De har barn där borta i alla fall. En vanlifare.
till och med en soptunna. Jag tyckte inte denna platsen var utsatt på Park for Night. Men ändå är det 4 bilar här nu. 5 med mig. Ja. Jag tror jag stannar här. Det är natten. Ciao. God morgon. Eller god morgon. Jag har varit vaken en timme kanske, eller 2. När jag steg upp i morse så sa termometern 3,1 grader utomhus. Det var lite oväntat. Men jag hade ju i och för sig läst det att det kunde bli kalla nätter ett tag nu. När det är något högtryck här. Men nu är det nästan 25. Klockan kanske är 10-tiden eller något. Så i solen här nu är det 25 grader. Eller nej, det är faktiskt i skuggan. För jag har termometern i skuggan. Det är så himla nice att vakna upp, stiga upp och se det här genom fönstret och gå ut med en kopp kaffe och ja, det finns strand där. Jag kan förstå att Thomas och Peter hängde här ett tag. Och man är ju alltid omgiven av berg. Det ligger en uppför backen precis där och ner till vänster ligger det någon semesterort. Något hotellkomplex alltså. Bakom den knöken där inne i viken här. Några 100 meter bort alltså. Då längre bort där står då en tysk från Hamburg. En kille och en tjej och deras 6-årige son. Det är sista gången de gör en långresa över vintern som de sa, för sonen börjar skolan nästa år. Så de jobbar från bilen. Turas om varannan dag uppenbarligen, sa de. Och så fransmannen här. Jag har sett ett par. Och i den första bilen där bor det en tysk kvinna och i nästa bil bor det en tysk man. Kör ihop uppenbarligen. Jag har sköljt upp mina favoritkläder. De får hänga på tork där. Ja, vad fan. Jag får se om jag åker vidare någonstans idag eller om jag hänger här ett tag till. Jag har ännu inte fått svar från... Eller jag skulle ju få något slags bekräftelsemail angående det här personnumret eller vad det nu, socialförsäkringsnummer eller vad det kan heta, för att få en tredje vaccinspruta.
Jag har inte fått något mejl därifrån. Men det kunde ju ta uppemot 3 veckor och än så länge har det väl bara gått 8 dagar tror jag det har gått sen jag ordnade det där dokumentet. Och då får jag väl söka upp någon stad i alla fall. När jag får det där. Och jag har ju det här mittenfingret kvar att utforska. Jag har precis börjat köra söderut på östsidan av mittenfingret. På Peloponnepes. Så jag har ju mer kvar att utforska. Jag ska runda knöken längst ner. Eller runda går det inte, men man kan köra längst ner uppenbarligen. Och kanske göra det. Då ska jag köra upp och så nästa vik mellan första och andra fingret. Där ligger en lite större stad, Kalamata. Där jag då kanske ska få den här vaccinationen. Ja. Vi får se vad som händer. Man blir liksom inte trött på att stå och titta ut över det här. Solen pressar i ryggen här. Det är 25 grader. Fast det är ännu varmare när solen pressar det. Ja. Det är nice. Och vi hörs. Adios. Okej. Jag lämnar den här stranden nu. Stod där i 2 dagar och 2 nätter. Men it's time to move on. Jag har kollat på kartan och jag hittade en liten by med en liten hamn. Knappt 2 mil bort, 1,5 mil bort. Jag siktade in mig på den. Så jag kör ut här emellan alla olivträden igen. Fantastiskt. Och vädret är bra. Det är, alltså när solen kommer fram blir det ju varmt som 17. Det kan ju vara det. Märker ni att jag nynnar ofta? Jag vet, jag gör det. En del retar sig. Gallfeber på mig. Jag måste, när jag nu tänker på det, måste jag berätta. Jag jobbar ju som lärare. Jag hade en klass med länge sedan nu. Nog 20 år sedan. En klass med vuxenelever. Jag hade de här eleverna ett par timmar varje dag, om jag minns rätt, i några månaders tid. En termin kanske. Och så ja, jag nynnar ju. Och när den här kursen var slut och eleverna slutade, eller jag slutade vara lärare för dem, så var det en tjej som berättade för mig det. Hon sa att Uffe, vet du om att jag har bestämt vad du ska nynna på varje dag? Va? Sa jag. Jo.
Hon hade ju upptäckt att jag nynnade alltid mellan jag gick där. Och så hade hon startat mig på en ny sång varje dag. Tack. Genom att själv börja nynna på någonting. En ny sång varje dag. Och när jag hörde att hon nynnade på den helt omedvetet, så tog jag över den och så nynnade jag på den resten av dagen. Det var jävligt roligt, måste jag säga. Nu ska jag svänga vänster här, men det är ju en sån här vägkortning där man måste lägga sig till höger först. Vi ser. Ja, det var roligt som fan. Hon hade styrt mig och hade haft skitkul åt det hela tiden. Och snackat med andra kompisar om det. Vad ska vi hitta på idag? Vad ska vi ta en Beatles idag? Ja, vi tar en Beatles. Eleanor Rigby. Ja, det tar vi. Ja, det är roligt. Ja, nej, men nu ska jag inte trötta ut med det. Jag filmar lite grann. Fast det går inte att låta bli. Jag kan inte låta bli. Är det för mycket av det här så får ni såklart hemskt gärna spola fram. Men det kanske finns en och annan själ där ute som uppskattar det här. Ja, men titta, det är ju helt sanslöst vackert. Så den här solen då som liksom gör att allting riktigt kommer till sin rätt på något sätt, va? Kolla kon där uppe. Såg ni den? Precis vid stupet stod den och betade. Precis vid stupet. Da, da, da. Berättar om den gången när jag var i Kroatien med vanlig personbil. Eller jag var ju på semester och bara körde. Jag stannade på ett ställe i Kroatien. Det var så jäkla fint. Det var en ställplats. Eller kanske en campingplats. Där det stod husbilar. Det var sommar och jag hade 3-4 veckor semester något. Körde. Men just på den här platsen i Kroatien var det så himla fint. Så jag stannade en natt extra. Jag hade ju vanlig personbil som jag sov i. Jag hade med mig ett tält som jag nog aldrig använde. Jag sov i bilen. Ibland tog jag in på hotell. Och jag stod ju oftast, eller nästan aldrig på, jag vet inte, 17 under den resan så var kanske det enda gången jag stod på någon sån här camping eller ställplats eller vad det var. Strunt samma, det var så jävla fint där så jag valde att stanna där och sen valde jag också att stanna en natt extra. Jag var där alltså en hel dag extra. Annars brukar jag ju köra direkt i morgonen. Och det var lite andra
människor som jag snackar med. Bland annat ett svenskt par stod med en husbil. Lärare, kommer jag ihåg att de var. Trevliga, de bjöd mig på mat på kvällen där. Från grillen. Och så sa jag då att jag skulle åka. Ja, åker du hemåt då? Ja, jag kör så hemåt och stannar väl i Slovenien nästa gång, så eller kanske jag kommer längre. Och ni då, frågade jag. Var? Ja, vi kör väl mot Italien, så. Jaha, vad kul, så. Ja, så ni drar imorgon också då? Nej, vi stannar väl här en 4-5 veckor till först. Herregud, det är liksom, det bara drog jag fram. Stannade aldrig mer än max en dag, förutom på den här platsen då. Och jag tänkte då att shit, när man blir pensionär som de var, inte ha bråttom när man är ute, tänkte kunna stanna på ett ställe 4-5 veckor. Och nu är jag ju där. Inte för att jag stannar 4-5 veckor någonstans. Det har jag ju inte gjort hittills. Även om jag kanske trodde att jag skulle göra det. Men här finns ju så mycket att utforska liksom. Va? Så att jag behöver ju liksom inte stanna 4-5 veckor någonstans. Jag kan ju bara, ja, som idag, jag rullar 1,5 mil för att komma till nästa ställe som är här nere. I hamnen där ska man uppenbarligen kunna parkera. Såg jag på kartan. Det såg jag nog på Park for Night, den här platsen. Hittar jag inget på Park for Night, då brukar jag bara ta Google Maps och zooma in längs kusterna. Letar efter småställen med små hamnar gärna. Det ligger ju fint i ett schysst vädersträck liksom, och sol hela dagen där i byn. Det är inte breda vägar däremot. Lyckan är ju inte lyckan, men man känner sig trygg när man möter ibland en buss eller lastbil eller någonstans. För då vet man att det går att ta sig fram. Kithio, där kommer jag ifrån. Skylten. Oh. Kolla in, kolla in, kolla in, kolla in. Det var alltså här jag såg på kartan. Det har ju sköljt över sand, men det är uppenbarligen en parkeringsplats här. En betongplatta.
Ja, jag vet inte riktigt. Ska jag stå här så kör de ut med bilar där? Till själva hamnen där. För de ställer mig där inne i hörnet där. Jag tror jag gör det. Det är väl ingen risk att jag kör fast här. Det ser ut att vara asfalt under det. Eller kanske ska köra ut den längre ut här. Där inne så är det ju trångt ut. Men när jag kör ut på pilen här då. Här skulle jag väl kunna stå för 17. Om jag står här så har jag en liten stenbänk där utanför att sitta på. Sen är vägen där framme längs sluttningen och därifrån jag kom. Ja. Jag stannar här. Det blir ju fantastiskt. Som jag har sagt innan, tänk vad bortskämd man blir på platser att stå på här. Jag snackade med tyskarna här och jag sa att nästa vinter kanske jag åker till Spanien, Portugal eller Italien. Och de sa direkt när jag sa det att Spanien är mycket husbilar. Det är trångt överallt och svårt att hitta bra platser, man blir bortkörd och jag kan ju säga att det blir man inte här. I alla fall jag har inte blivit det ännu. Det händer väl, jag har hört folk som har blivit bortkörda. Men jag stannar här. Stänger av motorn och stänger av kameran. Och så kommer jag ut ur bilen och tittar mig omkring. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det här känns... vädret är ju som en svensk högsommardag. Varmt och skönt. Och här står det en bil. Jag ska fråga honom om det är okej att parkera här. Hello. Is it okay park? No problem. Okay, thank you. Thank you. Det var ju bra. Här får jag sol på förmiddagen. På mina paneler. Jag ska han ut och fiska. What the fuck? Ser man på vindmöllarna där uppe så ser det väl ut att blåsa västliga vindar, va? De där bergen måste ju ligga i väst.
Klockan är mitt på dagen och solen står i söder. Det var en restaurang där borta, men den ser superstängd ut. Jag har inte varit på restaurang på hur länge som helst, känns så. Helt omgiven av berg. Fantastiskt vackert. Jävlar i den. Och så de här små fiskebåtarna då. Oj, ser ni vad klart vattnet är? Mängder av småfisk. Och ganska djupt här. Och plastskräp på botten. Jag vet inte om ni ser fiskarna, om det syns. Jag ser dem. Ja, fan. Är det inte fantastiskt? Här har de inte sån här, de här små fiskebåtarna i Sverige har ju en sån här dunk motor. Här har de något som låter som moped. Det blir väl bra. Jag dödade alldeles vid en sittmur där. Sittmur heter det. Da. Ja. Här slår jag läger. Jag kan inte annat. Chip. Säger en sak till bara. Jag ska sätta mig och kanske inte alldeles med detsamma, men under eftermiddagen här ska jag sätta mig och redigera den här filmen från de senaste dagarna. Och jag har tänkt på det, att ni ser att alla sådana som jag tjatar på att vara snäll och prenumerera, säger vi. Tryck på tumme upp på det här. Och det är ju för att desto fler prenumeranter man har på en sån här YouTube video kanal, desto fler prenumeranter, desto bättre hittas ens videor. Om man söker på vanlife till exempel, då finns jag ju någonstans där i sökresultaten, men eftersom jag har drygt 550 tror jag någonting prenumeranter, då kommer jag ganska långt eller väldigt långt bak i de sökningarna. Svårt att hitta mig. Men desto fler prenumeranter man har och desto fler sådana här tummen upp tryckningar man har på varje filmsnutt, desto högre upp kommer man i sökresultaten. Och då kan ju fler titta på filmerna. Det är ju inte, alltså,
där man nu kör det här på svenska. Jag ändrade mig, jag hade ju engelska innan, men nu kör jag på svenska. Så är man ju glad om folk tittar på det. Det är ju rätt mycket jobb ändå man lägger på det här med redigering och så. Alla filmerna har man ju för eget minnes skull också. Men det är kul om andra tittar på det. Sen är det en annan sak. Pengar. Att har man, när man kommer över 1000 prenumeranter, och så finns lite andra förutsättningar också med antal tummen upp och sånt där, då börjar det generera lite pengar. Alltså jag gör ju inte det här för att tjäna några pengar egentligen, men om man kan få någon hundralapp då och då som tillskott i ekonomin, då är det ju inte fel. Så att det är därför jag och alla andra tjatar om att ber om att ni ska prenumerera och trycka på tummen upp. Så gör alla det om du inte har gjort det. Chip.